Varför har din toarull på tassarna, Lars? Ska jag springa runt med dem? Tina! Stink! Uppvakningsförfarandet fungerar inte så, Charlotte. Du tar pass. Hade jag skramlat med en gotta så hade den kommit. Du måste pussa först. Du måste pussa henne. Jag kan inte gå fram. Du får pussa henne. Pussla dig, Stina. Sånt som en vildhund. Det är Stinis. Upp och happa. Den lilla Lotta. Stina, Stig. Du tappar dina skor. Jag tycker jag får fördölja henne. Ja, för jag vet. Så att det är inget värdigt att sätta toarullar på en stark person. Har du fått nya kroppstrumpor? Nu var pappa varit bänglig mot det. Nu var pappa är bänglig. Jag tar en slurk. Det är inte roligt att göra sig lustig över en stackars liten värld. Jättesött. Du kunde snigla dem. Så, nu sniglade dem. Nej, jag flundrar. Ja. Du flundrar dem. Vad säger vovven, Stina? Den säger ruff! Ruff! Ja. Jag fick en jätteslick i sin mun. Akta lilla tungan, Du ska inte dricka öl. Det är gott. Oj, du ska inte ha chips. Dina? Ta den då. Det är så söt den lilla tungan. Vi kollar att matskålen finns kvar. Att det kanske har varit någon där och fyllt på när mamma sov. Oj, kära.